Hej på er allesammans och välkomna till Kalmar Live. Jag heter Martina Sundén. Och här har ni Anna Rydell. Vad trevligt torsdag. Mm-hmm. Idag händer det grejer. Vi har Viktor Järner här som vanligt på torsdagen. Nu är det ju 2 veckor sedan han var här. Mm. Ja. Undrar hur han ser ut nu. Ja, undrar också om han har fått sån här coronafrityr eller något. Faktiskt, jag har ingen aning om vad han har. Och sen har vi Kajsa Bökman och Jasmin Skog som är här och ska sjunga och spela för oss. Mm. Sen är det faktiskt så att jag har en liten ledtråd. Det är ju veckans sista ledtråd här i vår tävling, där vi denna vecka söker en plats. Ledtråden lyder följande. Ett omtalat höghus vid namn Läppstiftet finns här. Jaha, jag trodde det var Kajalen. Jaha, där trodde du det blev fel. Var det inte? Mm. Så nu skickar ni in ert svar, om ni inte redan har gjort det, till kalmarlive@kalmar.se. Och man kan ju vinna det fina lilla gulliga presentkortet laddat med 200 kronor som man kan nästan handla på i alla butiker i Kalmar. Just det. Fantastiskt. Mm. Ni som inte var med oss igår, ni kanske tänker, oj vad fint de har det i studion, och det har vi faktiskt. För att vi har fått hjälp av inredningsshoppen och EM Home. Precis. Och får det så här fint och somrigt i studion. Jajamän, det känns härligt. Mm. Ja, nej, men jag tycker vi drar igång, eller hur? Ja, vad gjort. Ja. Vi säger varsågoda till Kajsa Bökman och Jasmin Skog. Tack. Den första låten vi ska spela heter Minns du vad vi lovade? Tack så hemskt mycket. Nej, men titta här. Är han ju. Viktor. Viktor Järner. Med lite coronafrilla som misstänkt. Så att, det blir frisören snart. Ja, det blir det. Ja, det är så. Mm. Amen.
Mm. Man kan ju faktiskt sitta här ute på Larmtorget och bli klippt. Just det, om man inte vill. Utomhusklippningar, bra idé. Ja, det är en hel del frisörer som... Men du, har du haft det i film- och tv-träsket? Det har blivit mycket film och tv. Uh-huh. Så att, som vanligt, långhelger så att, och så. Jajamän, så nu har jag med mig lite blandat här. Jag kom på nu faktiskt att precis innan programmet här att det har varit lite, det är som ett omedvetet tema har jag upptäckt. Alltså, uh-huh. Så här, nu, precis när jag gick på här. För att det är tre stycken titlar som alla handlar om historiska händelser. Uh-huh. Så det var ingenting jag planerade eller så, utan det bara råkade bli så. Så att vi kör på med historia helt enkelt. Mm, ja. Och den första filmen som jag tänkte lyfta fram är ju Dunkirk, heter den. Som också titeln då syftar på, alltså den här Operation Dynamo heter ju den här operationen under det här evakueringsuppdraget under andra världskriget 1940. När alltså 400 000 brittiska soldater var strandade längs en kuststräcka i Frankrike och behövde plockas hem helt enkelt. Och det är det den här filmen handlar om. Regisserad av Christopher Nolan, kom ut 2017. Jag tänker att vi börjar med att kolla in en liten trailerbit från Dunkirk. Mm, absolut. The enemy tanks have stopped. Why? Why waste precious tanks when they can pick us off from the air like fish in a barrel? There are 400,000 men on this beach. We have a job to do. If we go there, we'll die. Mycket spänning här. Så dels är det ju det intressanta med att det är en verklig händelse givetvis som jag tycker. Sen gillar jag också att Christopher Nolan som har regisserat den här som sagt, han är ju en väldigt populär filmskapare som många älskar och liksom hans Dark Knight-trilogi exempelvis, Inception, Interstellar har gjort honom lite till en modern favorit skulle man kunna säga hos många. Jag är lite mer restriktivt inställd till Christopher Nolan och tycker att han kan, när det blir för komplexa och liksom stora filmer eller vad man ska säga, så har han lätt att snåra in sig lite tycker jag, blir lite klumpig. Det är lite krångligt. Yes, jag är lite krångligt. Och här så skalar han bort det. Liksom. Det här är en timme och 50 minuter lång film. Den är inte för lång, den är helt avskalad. Det liksom, finns inte en minsta fett på den här filmen utan han liksom kokar ner det till filmskapandes grundbultar. Men tror du att det är för att det är en verklig händelse som man egentligen inte kan gegga runt? Exakt, så är det ju. Det blir inte de här sci-fi-koncepten som man gör annars. Så dels är det ju det, men sen också väljer han att göra, alltså det är en väldigt avskalad film. Alltså man får inte veta så mycket bakgrundshistoria om karaktärerna exempelvis, utan det handlar liksom om den här händelsen just då och vad som händer då i luften med de här piloterna och sen så på vattnet med den här räddningsoperationen då och männen på stranden helt enkelt. Så det är Dunkirk och den går på tv så man kan se den på kanal 9 ikväll faktiskt. Det är lite annorlunda. Precis. Den går på tv. Tablå tv, precis. Men den finns ju som digital hyrfilm också. Men vill man se den på tv så går den på kanal 9 ikväll klockan 22. Okay. Så det är lite av en uppesittare, men den rekommenderar jag varmt att man ser. Man undrar egentligen hur många sådana här filmer och skildringar av andra världskriget det finns. Extremt många. Extremt. Det är ju ett väldigt, väldigt populärt. Men däremot, såklart. Dunkirk är ju inte jättemycket som nej, har gjorts på det faktiskt. Är sant. Det är sant. Eftersom det är liksom, många anser att det är en förlust, alltså det är en reträtt helt enkelt och inte en stridsseger på det sättet. Men Victor, nu undrar jag bara en sak då. Ja. För här i Kalmar Live delar vi ut Kalmartrissor. Hur många Kalmartrissor får denna? Det här är en solklar femma. Av Kalmartrissor tycker jag. Och eventuellt Christopher Nolans bästa film tycker jag att den här filmen är. Så att det är kul att han liksom gör den här avskalade filmen. Ja, jag gillar det. Så det är Dunkirk. Dunkirk. Sen så går vi till något helt annat och det är en tv-serie på HBO Nordic som hade sitt sista avsnitt, alltså finalavsnittet släpptes igår. Så att den är helt färsk. Den heter Mrs. America. Jag vet inte om ni har hört talas om den. Ja. Den är ju, det handlar ju om feministisk kamp helt enkelt på 70-talet i USA där då alltså ikoniska feminister som Gloria Steinem exempelvis, de försökte ju driva igenom ERA eller Equal Rights Amendment där de då försökte lagstadga helt enkelt vissa kvinnliga rättigheter. Men oväntat nog så kom det ju en annan kvinnorörelse ledda av en lobbyist som heter Phyllis Schlafly som ville värna, liksom, enligt henne då, värna om hemmafruarnas rättigheter och motsatte sig detta då helt enkelt. Och det blev liksom en strid då kring det här med ERA. Vi kollar in en bit ur trailern.
I am not against women. I am not against women working outside the home. But what I am against is the women's liberation movement. Who the hell is Phyllis Schlafly? We need to get the word out quickly. We want the right to be a mother, the right to be a wife. The liberals want to create a sex-neutral feminist totalitarian nightmare. Do you know what you're saying has no basis in fact? Our movement is about fighting the oppression of all women. We do not want housewives thinking that we are against them. We are against them. Revolutions are messy. How long are we supposed to wait? How much time do we give people to adapt to change? Or am I the only one who's so fucking tired of waiting? Ja, Kate Blanchett här i huvudrollen. Hon är ju alltså monumental som alltid. Och det är så kul att se, alltså för den här typen av filmer har gjorts tidigare om den här typen av kamp och liksom för mänskliga rättigheter och så vidare. Men här fokuserar man ju på antagonisten. Alltså vi får ju både se då hela lägret med Gloria Steinem och Bella Abzug och sådär, de här ikoniska feministerna på ena sidan då. Men också Phyllis Schlafly som är då den här huvudkaraktären. Och jag tycker det är intressant för man får, även om hon är uppenbar att antagonist i den här berättelsen, med rätta givetvis, så får man ändå ett annorlunda perspektiv på det hela. Liksom, att man får se det ur hennes ögon. Och vi får se då genom skildringen av henne så förstår vi tittare varför hennes ståndpunkt var helt åt skogen, givetvis. Mm. Så det här är 9 avsnitt på HBO Nordic. Mm. Och som sagt, vill hon ha lite härlig 70-talskänsla, feministisk kamp och Kate Blanchett i högform, så är det här någonting man ska kolla in. Så Mrs. America heter Vad glad jag blev. För jag har verkligen väntat ut att sista avsnittet ska släppas. Men nu kan man titta då, äntligen. Yes, och jag har sett den här, gjorde precis som dig. Jag såg den här de senaste 3 dagarna, plöjde jag hela den här serien. För jag tyckte den var så underhållande, så bra. Kunde inte sluta titta. Ah. Så sjukt bra. Mycket starka kvinnor i de här rollerna. Och en fantastisk tv-serie, tycker jag. Mm. Så Mrs. America. Vad har vi för triss? Trissor på den här sätter vi nog en 4. Ja. Mm, så en bra serie. Så det, mycket bra serie. Mycket bra serie. Sen så ska vi avsluta med en annan historisk händelse som är ganska nära den här Mrs. America-tidslinjen, om man säger. Och det är ju First Man. Heter det. Det är en film som finns på Netflix nu. Den kom ut 2018 och handlar ju om Neil Armstrong, alltså hela Apollo 11-uppdraget med månlandningen 1969, där Ryan Gosling då porträtterar Neil Armstrong, liksom första mannen på månen, den här som har liksom skrivits in i historieböckerna för alltid, den här händelsen och den mannen. Och det som är intressant med First Man, tycker jag, är att den här typen av filmer har gjorts många gånger tidigare, som om det här uppdraget men också andra rymdresor och så vidare. Och då är det ju ofta fokus på den fysiska prövningen och liksom de teknologiska framstegen som krävdes, alltså allt det här, alltså förberedelserna, man ska säga. Medan First Man å andra sidan fokuserar på det psykologiska, alltså hur det påverkar honom som person. Vi kollar in en bit från First Man. Neil. Everyone's in agreement. We need you to be commander. You're going to the moon. First man to walk on the moon. It'll be a hell of a ride. Are you sure? Be an adventurer. Do you think you're coming back? We have every intention of coming back. But you might not. Good luck. 10, 9, ignition sequence start. 6, 5, 4, 3, 2, 1. We have serious problems. We've got this under control. We don't have anything under control. Det är något speciellt med de här rymdfärgerna som det är skjuts precis, upp. Alltså. Ja, det är fantastiskt. Det är ju väldigt aktuellt nu i dagarna också. Ja, visst, visst. Igår satt ju hela världen och väntade på att det skulle åka upp något som aldrig kom iväg. Precis, det blev lite ett fiasko där. Ja. Men på lördag igen kanske. Så testar vi igen. Ja. Men det som är spännande här är ju att Neil Armstrong, han var ju en väldigt emotionellt sluten person. Har ju många liksom skrivit om de som känner honom och så. Uttryckte inte så mycket. Han verkade ganska, alltså väldigt så här, alltså han hade ett starkt yttre liksom, som någon knappt kunde penetrera. Liksom. Han var väldigt, väldigt så sluten. Och det är det jag tycker att Ryan Gosling lyckas gräva lite i här. För att han gör ju den rollen. Alltså, han är väldigt sluten, han är väldigt
tystlåten och nedtonad i sin prestation. Mm. Men samtidigt så lyckas han skildra det här, liksom, den här stormen under ytan på något sätt. Som att han då utsatte sig för den här enorma risken och att han, liksom, hans familj, alltså hans fru som spelas av Claire Foy här. Hon tycker också det är en fruktansvärd prövning givetvis eftersom hon inte vet om han kommer tillbaka eller inte. Liksom. För att det var inte direkt säkert, det är inte nu längre heller, men på den här tiden var det verkligen inte säkert. Och det tycker jag att man verkligen förmedlar här på ett riktigt effektivt sätt och verkligen så spännande sätt. Mm. Sen är den ju snygg också givetvis, alltså alla de här scenerna. Så att, grymt bra film, First Man, den finns på Netflix, ligger den på nu, så man kan se den där. Yes. Och Kalmatrissor blev det. Där har vi nog också en femma faktiskt, får jag slå till med. Han är hög i de här trissorna. Alltså. Jajamän, men jag tar ju med det bästa hit. Du tar ju bara med det bästa såklart. Ja, så att jag tar inte med skräpet eller lämnar det hemma. Nej, det är bra. Yes. Men det är ju faktiskt så att en trea kan ju vara väldigt bra också. Ja, visst är det så, absolut. Det är inget dåligt betyg. Alltså, när man börjar komma ner på tvåor och sådär. Så att, men jag tar med liksom grädden. Vi kanske skulle ha en dag när du bara tar med skräp. Skräp, precis. Så man vet att det här behöver jag inte se. Ja, det finns sådana filmer också. Är det du som kollar du alltid så här vad den ligger i rate och så innan du tittar på någonting? Faktiskt inte. Alltså jag väljer ju mest film utifrån liksom mina egna preferenser. Alltså regissörer exempelvis. Mm. First Man är ju Damien Chazelle som har gjort La La Land och Whiplash. Honom tycker jag om väldigt, väldigt mycket. Så i ett sånt fall spelar det ingen roll egentligen vad folk tycker om den här filmen. Utan jag blir ju peppad på den oavsett. På grund av då Damien Chazelle och Ryan Gosling och alla de här. Claire Foy älskar jag också. Fantastisk skådespelerska. Ja. Så att alla de grejerna, det är ju den typen av faktorer. Regissörer, manusfattare, skådespelare. Mm. Som gör att jag har en förhands... Mm. Just det. Liksom, ja. Kul att du kom hit idag, Victor. Ja, jag är tillbaka. Ja. Jajamän, och kommer tillbaka nästa vecka också. Underbart. Med ny frisyr också. Med ny frisyr. Jag ska klippa mig i helgen så att jag hoppas att jag kommer vara supersnygg nästa torsdag. Och det är det vi ser fram emot mest faktiskt. Ja. Det är inte så mycket vad han pratar om. Och se frisyren. Ja. Trevlig helg. Ja. Detsamma. Ja. Tack så mycket. Tack. Nu hörni så är det så att Karin hon tog med sig Ante, våran fotograf, och så drog de raka vägen bort till domkyrkan för att kolla på vackra saker. Och det ska vi få se nu. Varsågoda. En vinkanna i tenn från 1600-talet och ett biskopskors i guld från början av 1800-talet. Det är några av de metallföremål som finns i Kalmar domkyrka. Jag har träffat Anke Decker och Maria Brynjelsson som ska berätta lite mer. Maria, du har gjort en inventering av metallföremål. Eller du ansvarar för en bok om metaller i hel tjänst kallas det för. Ja, det är så att det har gjorts en skadeinventering i stiftets kyrkor. Det är Kalmar länsmuseums konservatorer som har ute och besökt kyrkorna och tittat på hur föremålen mår. Hur mår de? Ja, men de mår faktiskt ganska bra. Det gör de. Och kyrkliga föremål, det är allt från brudkronor till dörrar? Absolut. Det är betydligt mer än nattvardssilvret. Det finns väldigt mycket olika föremål av metall som man kanske inte tänker på. Har du fler exempel på vad man har hittat? Oblatjärn till exempel. Alltså typ våffeljärn eller rånjärn där man gjorde sina egna oblater en gång i tiden. Okay. Väldigt söta mönster på dem får jag lov att säga. Det ena är mer fantasifullt än det andra. Har ni både varit inne och ute? Vi har varit både inne och ute och tittat på metallföremålen. Fast det är ju framförallt inomhus de finns. Och det här är den andra. För några år sedan kom det en bok om textilier. Ja, så det här är ett syskon kan man säga. Textilier i helig tjänst. Och de som har läst den kommer kanske känna igen sig i upplägg att det är mycket bilder och artiklar som man behöver inte läsa den från början till slut utan man kan kasta sig in i vad som helst i boken egentligen eller bara njuta av bilderna. Och här där vi står så är det metallföremål från 400 år. Den äldsta är från 1600-talet och den yngsta är bara några år gammalt. Anke, kan du berätta lite om trädet bakom oss? Ja, vi har ju ett dopträd här bakom oss. Och det är konstnären Monica Strandberg som har gjort det här trädet. Och när vi har haft ett dop, när vi har döpt ett barn, så hänger vi upp en dopdroppe i det. Och efter ett år så får familjen med sig den här droppen. Och det här är ett exempel på förnyelse helt enkelt av vårt kulturarv. Någonting som vi har tillverkat för inte alls länge sedan och tar med oss in i framtiden. Och trädet är fullt av olika symboler? Ja, och det är treenigheten vi ser. Vi ser ett öga som då står för fadern. Vi ser sonen Jesus stå på den ena sidan och sträcker ut händerna. Sen har vi anden i form av en duva. Och det här är faktiskt en pandang till den stora altartavlan som vi har i Kalmar domkyrka. Som också väldigt tydligt visar på fadern, sonen och anden. Och om vi fortsätter lite bakåt i tiden så har vi ett segel över dopfunten. Kan du berätta lite om det?
Ja, den här är från 60-talet och är också ett nyare då tillskott i kyrkan. Och den är gjord av sand. Alltså han har ju designat den och gjort själva stendopfunten. Men sen har den ju ett dopfundslock i segel som ju på något sätt också kopplat till historien med Kalmar som en kustnära stad och handel som var här. Det här med dopfundslock är ju en gammal tradition som fanns förr i tiden när man skulle skydda dopvattnet från smuts. Och man bytte ju inte dopvatten utan det var ju kvar i dopfunten och kunde faktiskt också vara lite stöldbegärligt för man trodde det kanske hade helande krafter. Idag är det ju inte så många som har dopfundslock kvar, men det här är ju helt fantastiskt. Och sen på bordet så ligger ett kors som har en speciell historia. Ja, verkligen. Kalmar har ju varit stift en gång i tiden och det här är alltså en kunglig gåva som biskopen i Kalmar fick av självaste kungen 1805. Kalmar stift upphörde att existera 1915 och därmed så användes ju inte korset mer än när biskopen kom på besök från Växjö. I början på 80-talet så var det ett filmteam som frågade församlingen i Kalmar om man fick låna det här korset och det fick man. Det här bars då av Jan Malmsjö i filmen Fanny och Alexander. Han var den elaka biskopen. Han var så otäck. Men även om han var väldigt, väldigt otäck så tycker jag att det är kul att korset fick vara med och skapa svensk filmhistoria. Och jag tycker det visar på ett sånt underbart sätt den omsorg som Ingmar Bergman hade om alla detaljer. Att till och med biskopskorset skulle vara autentiskt. Det skulle inte vara, det är väldigt lätt att tillverka ett sånt som ser ut så här, men det skulle vara äkta vara. Men visst är det så att biskoparna har samma modell fortfarande? Ja, absolut. Det är samma modell. Och sen har du en väldigt gammalt föremål bredvid dig. Tändkannan. Ja, men precis. Och det här är ju ett föremål som är ifrån Gamla stan. Så det är en gåva som en änka skänkte till församlingen i Storkyrkan på den tiden den stod. Den sprängdes ju senare. Då pratar vi början 1600-talet mitten 1600-talet? Ja, mitten av 1600-talet. 1667 fick församlingen den här av en änka. Och det är ett ganska enkelt föremål egentligen i kyrkans inventariesamling. Men det är så fantastiskt. Den här vinkannan har ju fyra sidor och skruvlock, en ganska vanlig modell. Det är lite hål i den så vi använder inte den längre. Men den har ju ändå gjort en resa och den är del av vårt gemensamma kulturarv idag. Ett föremål som fanns i den försvunna Storkyrkan. Hur kan man se de här föremålen i vanliga fall? Ja, det finns en utställning i Kalmar domkyrka. När man går längst fram till koret och sen in till höger så finns det ett rum. Och där har vi en liten utställning med beskrivning av olika föremål som vi tycker är roliga att visa upp. Och din bok, om man vill köpa den, var finns den? Den kan man köpa i en vanlig bokaffär faktiskt, eller beställa på nätet. Om man nu inte vill ut och besöka stan eller så, så går det bara att beställa den på nätet och få den hemlevererad också. Vad blir nästa? Hur ska jag inventera? Ja, det finns mycket kvar att upptäcka, mycket att föra fram. Vi får väl se, man vet aldrig. Okej. Tack så jättemycket för detta. Vad spännande att få se det där korset igen. Mm, faktiskt. Sist man såg det var det ju på Janne Malmsjö. Just det. Och nu har vi det här i Kalmar. Ja, precis. Nu får ingen ta det igen. Aldrig. Nej. Nu ska det bli musik igen. Vi säger varsågoda till Kajsa och Jasmin. Tack. Nästa låt vi ska spela ska ta oss tillbaka till en sommar som gick till historien. Det var sommaren 18 då när det var så otroligt varmt och den stora snackisen var bevattningsförbud. Hur varmt är det nu? Hur naturen tog hela det här. Men jag satt hemma och jag var hjärtekrossad och då skrev jag den här låten med lite referenser till det. Som jag grävde fram min bil i minus 47
fann jag jordens finaste människa, det var du. Men precis som värmen kom och allt blev fint, likadant vet jag dig komma närmare mitt liv. Jag antar att allting vackert är menat att dö, och kanske hade jag ens aldrig dig. Sent att rädda sommaren, för ute allting bränt, precis som allting som var vackert i mig har dött. För inte ens skifall kan rädda marken nu, och inte en hagelstorm och förlåt för inte kan hjälpa oss nu. För det är för sent att rädda sommaren, för ute allting bränt, precis som allting som i mig har dött. Tack så hemskt mycket. Kom till oss nu. Ja. Häng av dig gitarren. Nu ska vi äntligen få prata lite med Kajsa. Vad fint. Ja, jättefint. Ändå. Otroligt sorgligt. Och grät vackert. Så mycket så det hjälpte hela jorden här. Ja, faktiskt fint. Fint. Men idag ser du glad ut, Kajsa. Ja, det gör faktiskt. Ja. Varsågod och slå dig ner. Så. Victor har ju vänt upp fåtöljen lite där. Precis, det har han gjort. Mm. Och så har du en mick där bakom dig också som du kan få. Så vi hör dig. Vi ska börja med att fråga, vem är Kajsa Böckman? Ja, vem är jag? Mm. Ja, jag är 25 år och bor här i Kalmar. Mm. Och har gjort det sedan 3 år tillbaka ungefär. Mm. Och håller på mycket med musik. Skriver lite eget, spelar lite allt möjligt. Och ja. Ja. Hur hamnade du i Kalmar då? Högalinds folkhögskola. Mm. Kul att du stannade kvar sen. Ja, precis. Ja. Det är ju så man vill, ja, att folk ska komma till Kalmar och stanna kvar. Ja, eller vilken tur för Kalmar. Liksom. Ja. Men hur började ditt musikaliska intresse? När jag var liten så spelade min pappa gitarr. Mm. Och han lärde mig att spela gitarr. Så det var lite där det började. Och sen ville jag börja spela piano och så sjöng jag alltid. Alltid sjungit sen jag var liten och tyckte att det var roligt så. Och sen har jag bara funnits med, gått lite i perioden, men man landar alltid tillbaka där på något sätt. Mm. Man vill hålla på med det. Du har ju Jasmin med dig här idag också. Mm. Hur träffades ni? Vi träffades på Högalids folkhögskola. Ja, det var det. Ja. Kul. Ni har ju som en duo, men ni har ju även ett band också. Berätta lite om det. Ja, det här bandet kom till när jag har skrivit lite låtar och tänkte att gud vad det ska vara roligt att spela med ett band. Mm. Så jag började plocka ihop lite så här. Han kan spela trummor, Jasmin kan spela piano, vi brukar spela tillsammans. Och sen så blev det ett band av det som vi repade ihop mina låtar. Sen har vi spelat på lite olika ställen, på stadsfesten här bland annat och Malmö. Hur många är ni sa du i bandet? Fem. Fem. Det är lite olika kanske. Ja, man vet aldrig. De som har tid att komma. Jag vet att sist jag fick den frågan så svarade jag fel. Jaha, just det. Så du är mellan 3 och 7 någonstans? Mellan 5 och 6 tror jag i alla fall. Ja, du ser. Men vad heter? Ja, precis. Vad heter ni? Kajsa och Eldkvartetten heter vi. Fint. Fint. Men du, när du skriver egen musik, vad hämtar du din inspiration då? Kanske lite hjärtesorg fick vi någon slags inspiration ifrån, antar jag det här då. Vi satt och skämtade om det på vägen hit, jag och Jasmin i bilen. Att
de mesta, eller ja, typ alla mina låtar handlar ju om lite så här trasig kärlek då, på något sätt. Det är ett vanligt, vanligt tema i musikbranschen. Songwriter. Ja. Men jag skulle ju vilja skriva om någonting annat, för jag tycker att det börjar bli lite, lite tråkigt. Jag skriver något om du vill, kan du skriva en låt till oss i Kalmar Live? Ja, det kan säga det som får bli nästa. Ja, lite poppig så här uppåt. Men det är kärleken som inspirationen, oftast den trasiga då. Som... Ja, alltså jag brukar tycka att det är roligt med texter. Mm. Att vända lite, men i den här som ni hörde precis innan var ju att det drog lite paralleller till sommaren, att det var så varmt och att... ja, men, som ni sa, tårarna där med bevattningsförbudet. Ja. Alltså, jag tycker det är kul att leka med texter lite grann. Just det. Så, sen får väl hjärtesorgen vara grunden till det kanske. Du, när skrev du din första text och låt? Första text vet jag inte riktigt, men jag vet att första låten jag skrev, som jag skrev klart, var till min konfirmation. Så jag måste ju ha varit 15. Ja, just det. Ja. Vad fint ändå. Alltså framför liksom... du den då när du hade lite fest hemma och kalas? Och nej, de kom men och firade. Jag gick så här gospelkonfirmation, så vi sjöng och körsång och sådär. Och sen, och då så sa våra ledare att är det någon som vill skriva en låt vi hade velat ha med egen musik? Mm. Och då var det jag och några till då som skrev oss en låt som vi hade med. Men var inte det lite, alltså du har inte varit rädd för det någon gång då? Liksom, för det är ju ändå blotta sig själv lite. Jo, efter det skrev jag det. Så skrev jag inte någonting. Var det så? Ja, så skrev jag inte någonting förrän jag blev typ kanske 18-19 någonting. Nej, det var så. För att jag fick sån prestationsångest och tänkte att nu måste jag skriva någonting som är bättre än det jag gjorde, för att alla var så snälla och du är så duktig. Och så. Eller kanske du bara var väldigt duktig. Det kan ju vara så att folk inte var snälla när de var ärliga. Ja, hoppas det. Ja. Du... har du någon eller några musikaliska förebilder? Jag tycker den här frågan är så svår. Mm. Jag har ju musikaliska förebilder, gamla lärare och sånt, personer som jag har träffat. Mm. Jag har inga såna här att jag ser upp till någon speciell artist eller inspireras av någon på det sättet. Men man har ju mött... lärare och musiker som är så otroligt duktiga på det de gör. Mm. Och det blir jag väldigt inspirerad. Mm. Jag vill bli likadan. Ja. Lika duktig. Är det någon lärare som du vill nämna vid namn? Ja, men dels var lärare på Höga Lid, får vi ändå säga. Mm. Jag gick där 2,5 år. Mm. Och de har betytt jättemycket för mig. Mm. Och samma sak så gick jag estetiska programmet på gymnasiet. Mm. Och de lärarna där var också mina musik där. Mm. Inspirerande. Jag tyckte om ändå att du sa det här, för vi hade häromdagen hade vi en kvinnlig konstnär här som sa att nej, jag har inga förebilder. Mm. Jag är bra själv. Jag behöver inga förebilder, utan jag är bra. Och det är lite så som, ja men ja, du har dig själv. Ja. Underbart. Vad mer behöver man? Ja, man behöver nej, men jag tänker också att man inte vill, alltså man vill inte, jag tror att man kan bli så lätt influerad av någonting annat och då låter man likadant. Precis. Men om jag ska skriva en låt så försöker jag att under de dagarna som jag skriver låten inte lyssna på någon annan musik. Mm. För att då är jag rädd att, att jag ska ha fått med mig någonting från det som jag har lyssnat på. Ja. Just det. Smart. Mm. Finns det någonting som du skulle tycka var roligt och utmanande att göra? Som du inte har gjort på scen? Eller det kan ju vara i skrivstudio eller vad som helst. Ja. Sjunga höga toner. Sjunga något svårt, tror jag. Har du testat operan någon gång? Jag har testat, men ja, det är ju typ en sån sak. Det hade ju varit roligt att våga, men jag tror inte att jag vågar. Tror du inte? Nej. Du kan vi testa lite hemma och sen så se vad som händer. Ja, får göra det. Får ställa dig i trapphuset eller i duschen, det är där det låter som bäst. Ja, det är tacksamt att sjunga där i alla fall. Där känner man sig som en drottning. Ja, där kan man sjunga vad som helst. Du, har du något speciellt på gång nu? Ja, nästa sak som vi har på gång här är ju att spela in de här låtarna som ni får höra idag bland annat. Så att det ska komma upp lite nytt på Spotify, det är min tanke, för det var länge sedan jag... upp någonting där. Okay. Men om man söker på Kajsa Böckman så kan man redan nu hitta lite på Spotify. Mm, det kan man göra. Vad roligt. Mm. Om du fick välja 3 personer, helt alltså vilka som helst, som du ska bjuda på middag. Vilka bjuder du på middag då och vad bjuder du på då? Alltså om jag får välja 3 personer, då hade jag valt mina närmsta vänner nu, tror jag. För att jag har inte träffat, känns som att man inte har träffat folk på länge. Nej. Och jag saknar ju mina vänner framförallt, för att jag har lite utspritt Karlskrona och
någon i Örebro och någon i Linköping och lite sådär. Mm. Och samla dem hade varit, det hade varit något jätteroligt. Mm. Vad hade du bjudit på då? Ingenting som jag har lagat. Jag hade fått köpa mat. Är det så? Ja. Det finns väldigt bra takeaway här i Kalmar. Ja, det var då stöttar du också de lokala restaurangerna. Ja, vi stöttar de lokala här. Underbart. Det är fint. Fint. Tänkt av dig, Kajsa. Är nu sociala livet viktigt för dig? Ja, men vänner är viktiga och familjen är också viktig. Mm. Ja. Ja, det är ju en prövande tid så. Ja, det är ju det. Vi får väl se här i dagarna nu. Vi ska ju få lite nya direktiv hur långt man kanske får åka och sådär. Snart kanske man kan åka. Även till Örebro. Ja. Mm. Nu ska vi köra lite snabbfrågor med dig. Ja. Och de är inte farliga. Alla är lite så. Ja, men det är att man ska tänka snabbt. Ja. Det gör inget om du är lite långsam också. Vi har tid på oss. Slänga eller återvinna? Återvinna. Mm. Mm. Nötter eller godis? Godis. Mm. Vad är det för godis du gillar mest? Lakrits och choklad. Mm. Saltlakrits. Både och. Ja, sötlakrits. Mm. Det här med sötlakrits har jag aldrig... Det är ju väldigt nyttigt. Ja, möjligt, men det är inte gott. Men om det inte finns något annat så kanske du kan... Nej. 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 Okay. Förrätt eller efterrätt? Efterrätt. Mm. Ljust eller mörkt? I vilket sammanhang? Valfritt. Mm. Mörkt, så länge det inte är vädret. Mm. Vädret ska vara just. Ja. Just det. Sällskapsspel eller tv-spel? Sällskapsspel. Mm. Vad spelar du? Ingenting. Men du har inget tv-spel heller? Nej, jag är jättedålig på tv-spel. Ja. Bossan var alltid bäst när vi var små, så det har blivit... Ja, du bara kapitulerar mig en gång. Jag bara, det är inte min grej. Nej, det är inte min grej, så det får bli sällskapsspel. Men är du tävlingsmänniska? Inte efter det. Det. Men det är väldigt kul med sällskapsspel. Det finns jättemånga olika, så tips är att köpa ett. Det ska jag. Faktiskt. Teater eller film? Film. Mm. Vad tittar du på helst? Skräckfilmer och komedier. Oh, äntligen. En tjej här i vår smak. Vi älskar skräckfilmer. Ja, vad roligt. Det är bland det bästa vi vet. Ja. Mm. Har du sett någon på senaste tiden som du vill dela? Nej. Det skulle jag nog inte säga. Nej. Inte som har varit bra. Jag har sett några dåliga senaste. Det finns ju en del dåliga också. Mm. Där är det inte många Kalmarfrissor i det träsket. Nej. Nej, så är det. Mm. Östkusten eller västkusten? Östkusten måste det bli då. Ja. Komedi eller skräck? Nej men gud vad sjukt att den kom här. Ja, måste jag välja då. Nej men gud, tänk på. Nej. Vad konstigt. Ja men då väljer jag nog skräckfilm. Ja. Ja. Du, svart eller vitt? Svart. Svart. Mm. Är det kläder då du tänker mest? Ja, oftast så är det helt svart. Idag är det ju svart eller vitt? Ja, det är både och, men måste jag välja så är helt svart eller helt vitt. Ja, där håller jag med dig. Så är det. Vad kul att få veta lite om Kajsa Böckman. Vad kul att vara här. Ja, tack. Du ska få ta dig bort till din kompis igen så ska vi få snart njuta av ytterligare en låt här ju. Av Kajsa och Jasmin. Va? Alltså det är så roligt med det här. För här kommer Kajsa som vi aldrig har träffat innan. Och vi hade liksom bara, vi fick ny som henne via det här programmet. Det är fantastiskt alltså. Vi säger faktiskt tack Anna Brevits för det tipset. Det gör vi. Skrattade Kajsa lite här. Ja, nej som sagt det är fantastiskt. Vi har så mycket kompetenta personer i det här i den här kommunen. Så det är oroväckande festligt faktiskt. Det är nu, fantastiskt varje dag. Ja, det är det. Mm. Känner ni er redo där borta på scenen, tjejer? Strax, säger hon, och rätta till håret lite. Mm. Och då gör jag det också. Ja. Vi har ju glömt att säga att vi har ju faktiskt lilla godisskålen här idag. Och det är ju för att Viktor här, han hinner ju aldrig äta något. Nej. Men det är lite mysigt ändå när man pratar film och sådär och håller på. Mm. Precis. Nu hörni, varsågoda Kajsa och Jasmin. Nästa låt är en låt som heter Perfect. Och jag och Jasmin har en liten duo. Så vi brukar spela på lite bröllop och lite mingel och sånt där. Och vi tänkte att vi vill ju spela någonting som är som vi brukar göra helt enkelt. Så det här får bli en klassisk Kajsa Jasmin-låt. Thank you.
shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. And I'll find a love to carry more than just my secrets. To carry love, carry children of our own. We are still kids, but we're so. Tack så hemskt mycket, Kajsa och Jasmin. Är det så att om man då känner att det här vill vi ju ha på vårt bröllop, då kontaktar man er på sociala medier då, eller? Ja, det kan man göra. Jag tycker att det är jätteroligt med bröllop. Det har blivit lite vår grej. Vad härligt. Ja, men då så. Sociala medier då, där hittar man er. Toppen. Nu är det så att Karin, hon är på Länsmuseet och har fått kolla in den nya barnutställningen där, Superkronan. Varsågoda. Jag är på andra våningen på Länsmuseet och bakom mig så händer det en massa saker. Maria Kanje, du som är producent, berätta. Ja, här håller vi på att bygga sommarens nya familjeutställning som heter Äventyret Superkronan, Skeppsbygget. Och som namnet antyder så handlar den om hur det stora regalskeppet byggdes en gång i tiden. Och bakom oss här så är det någon som jobbar för fullt. Ja, det är Christian som målar däcket så att det blir naturtroget. Var bättre. Någonstans är vi på? Är vi mitt inne i kronan? Eller? Ja, var är vi någonstans? Jag skulle tro att vi är på Mellersta batteridäck. Säger? Pia-Lena Björnlund heter jag är pedagog här på Länsmuseet. Vad händer på batteridäck? Ja, just nu målas det. Men ja, på batteridäck, det är ju där kanonerna står och det är där det är action under strid. Men även mellan striderna. Det händer ju där folket bor som är ombord på kronan. Alla båtsmän och bösseskyttar och skeppspojkar och allting sånt. Så där kommer det finnas massvis att göra. Och det är ju där mycket behövs göras under tiden. Innan. Det var väldigt många som fanns på kronan. Väldigt många. Ja, ombord på skeppet när hon seglade så var det 842 man. Men det var ju nästan lika många med och byggde skeppet också. I famnen har du två gubbar. Ja, det har jag.
De här fina, fina gubbarna, vi har massvis med sådana, de fanns uppe på Stora Kronan-utställningen förr. Det är en kvinna som heter Laila som har gjort de här, som arbetade här för länge sedan. Och nu har man ju rensat lite där och byggt ut och lagt på nya fynd och så. Så flera av de här har hamnat i våra förråd och nu plockar vi fram dem igen och bygger små dockhusmiljöer kan man säga. Vi har några innan i Superkronan också, men nu blir det ännu fler som kommer fram. Kan du berätta något om de här gubbarna? Ja, inte mer än att just de här är ju båtsmän och de ska representera den här miljön som vi kommer bygga här, som kommer vara under batteridäck, nere på trossdäck där det är mörkt och där de sjuka får bo och där man har massa förråd och saker. Och så då kommer de få spegla den miljön. Vi har lite finare klädda gubbar i en miljön här som är för Kröjts rum där man kommer kunna sova i Kröjts säng kanske till och med. Mm. Och sen så har vi ju hemma hos båtsmannen på torpet här borta också. Och det är meningen att man ska kunna leka i utställningen? Ja, inte med de här gubbarna. De kommer vara som i tittskåp. Men i utställningen ska du kunna leka jättemycket. Som typ vad? Man kan vara, dels så kan man ju vara i de här olika miljöerna och vara, klä ut sig till de här lite finare herrarna och damerna också för den delen. Och eller en båtsman eller hemma på torpet här. Men sen har vi ju själva essensen är ju skeppsbygget nu, egentligen. Mm. Och här kommer vi ju kunna leka att man bygger skeppet, man kan måla, man kan snickra, man kan testa vad skulle du passa bäst som ombord på Kronan. Göra olika tester för det. Ja, allt möjligt. Vi kommer ha en hinderbana också. Mm. Och sen står du med två djur. Ja, och de var tyngre än vad jag trodde faktiskt. Det är som att gå och bära på två tvååringar i famnen här. De här kommer att bo i hemmiljön hos båtsmanshustrun och barnen eller snedsträck syskonen som är hemma kvar medan Kronan är ute i strid. Så där kommer det bli en lärande lekmiljö också där man kan laga mat och hämta vatten ur brunnen och pyssla om djuren i stallet. Ja, jag funderade just på om de verkligen hade levande djur på Kronan, men det hade man inte. Nej. För vilka är utställningen tänkt? Ja, det här är ju en utökning av vår utställning Superkronan som byggdes för 4 år sedan. Och målgruppen är familjer som tycker att det är intressant med Kronan men att det är lättare att ta till sig en sån här lärande lekutställning då, historien. Och gamla Kronautställningen finns kvar en trappa upp? Den finns kvar en trappa upp. När öppnar ni? Vi öppnar 22 juni efter midsommar. Och hur håller ni sig till att hålla avstånd i dessa tider? Ja, i dessa tider. Vi har gjort riskanalyser och bedömningar. Just nu, så med de riktlinjer som gäller, så står vi fast vid att vi kan ta in 150 personer i huset samtidigt. Och max 50 personer i den här utställningen och max 50 personer i restaurangen. Och restaurangerna löser vi ju det enkelt med att det finns bara 50 stolar helt enkelt. Och när de är slut så är de. Bra. Och då, hur kommer den se ut när den är klar? Ska den bli målad, Kronan? Eller? Den ska vara ganska mycket som den är just nu. Men det kommer ju till många olika aktiviteter då som ska fogas in. Man ska kunna måla och spika och hyvla. Och man ska kunna knyta knopar och hissa upp. Och lossa och lasta olika saker. Och inte minst så har vi faktiskt ett eget kollerstock, en egen kollerstock, ett kollerstockroder. Så att vi har en kopia av det rodret som fanns ombord på Kronan. Så man kan också prova på att styra båten. Eller skeppet. Men inte explodera. Nej, så långt har vi inte tänkt. Det är lite svårt att ha pyroteknik här inne. Tack så jättemycket säger vi till Karin Maria och Pia-Lena. Ja, det är verkligen. Ja. Där dit ska jag gå och titta. Ja, barnutställningarna. Ja. Där lär man sig saker. Där händer det grejer. Mm. Så är det faktiskt. Nu är ju Kalmar Live nästan slut för idag. Mm. Glöm inte bort att vi har ju tävlingen. Mm. Ska jag ta ledtråden då? Ja. Ett omtalat höghus vid namn Läppstiftet finns här. Mm. Maila in till kalmarlive@kalmar.se så kommer vi dra vinnaren här imorgon. Spännande. Imorgon har vi Sveriges kultband som kommer hit så då kommer det vara fullt ös där borta på scenen. Ja, delar av dem i alla fall. Ja, alla kan ju inte komma eftersom att vi får bara vara max 3 på scen. Exakt. Mm. Mm.
Sen har vi Lilian Sagefors från Ekenäs hantverksbageri som kommer hit och det tycker vi ska bli superspännande. Ja, hon ska ju faktiskt ta med lite så vi får se hennes goda saker som hon har. Sen ska hon berätta lite om mjöl, alltså olika sorters mjöl som är, vad man kan få tag på det och vad är bra och vad är inte bra till exempel. Och så ska vi väl fråga lite hur man gör för att hålla sin surdeg vid liv kanske. Så kan det faktiskt mycket väl vara. Som sagt, veckorna bara rasar i Kalmar Live, så är det. 3 veckor har vi väl bara kvar nu sen efter detta. Det är så konstigt, men så är det. Ja, men det blir 3 fantastiska veckor. Vi har massa med härliga artister och saker som kommer hända på de veckorna. Så är det. Nu har vi bara en sak att säga. Vi säger håll i. Håll ut. Men håll avstånd. Vi säger hej då och nu lämnar vi över till Kajsa och Jasmin. Hej då. Hej då. Vi ska avsluta med låten Måste lämna dig. Jag orkar inte andas när jag ser på dig. För i den bästa utav världar hade du varit kvar hos mig. Men det funkar inte så. En gång var du det heligaste jag har haft. Vad jag än säger vänder du till tjafs. Du skriker åt mig, nu får jag lämna dig. Jag skiter i om du kan göra allting bättre. Skiter i alla dina jävla ursäkter. Skiter i allt som du är. För du får inte ha mig kvar. Du får inte ha mig kvar. Jag har blundat för allting som du har kastat på mig. Förnekat alla gånger du har sårat mig. Står jag